Ma in realtà, Angel Tall, Melan, Father, no dol, sam neser, nol kama, nol niyo, ok, nol kama, et. Saman, oman titar padan har niyo, nol kama niyo, de mo sawaran nol kama et, ene nesta, anam ni förlänger den med tio, så har vi 0,090 till 0,010. 0,010. Så om jag har 90 där, förlänger jag den med 100. Därför vi har tre decimaler här, där är decimaler där. Så har jag 90 här och 100 där. Så blir det alla siffror eller tal som är 0,091 till 0,099. Då där alla tal så här är mellan dessa tal, 90, 0,09 och 0,01. Det går också att förlänga till 0,900 och där är 0,0, 0,1000. Så blir det här är 900 nu, det här är 1000, så alla tal som är mellan dessa 0, inklusive den här nu då, 0,0901 till 0,0999. Så det är oändligt många tal. Men om frågan är mitt emellan, det är en annan sak. Ska vi titta på B? Antenna. Så har vi 10 upphöjt till 3. Så 10 upphöjt till 3 först. Och 10 upphöjt till negativ 2. 10 upphöjt till 3 är samma sak att skriva 10, 1 dividerat med 10 upphöjt till positiv 3 den här gången. Eller 1 dividerat med 1000. Eller 0,001. Den andra har vi 10 upphöjt till negativ 2. Vi gör exakt samma. 1 dividerat med 10 upphöjt till 2. Så får vi 1 dividerat med 100. Så har vi 0,01. Så om vi tittar på mellan dessa två nu då. Så har vi 10 upphöjt till eller 0,01. Och nej, 0,1. Och 0,01. Som ni ser så har jag tre decimaler här. Jag ska göra det också till tre decimaler. Så har jag från 1 till 10. Jag kan göra det. Så har jag med den här siffran då från 0,002 till 0,009. Det är okej. Okay. Om jag ska förlänga 0,01 med 10 så förlänger jag det andra också, 0,0. 100 istället. Så har jag från 11 då. 0,0011 till 0,0099. Så. Och det är oändligt många också. Förlänger ni hela tiden så det blir ännu mer.